Jag filmar. Om det ens kommer med. Väldigt bra. Där vill jag väl också koppla ihop det lite grann med rymden. Space att vi... Det här är tanken att vi ska göra till ett litet gym så småningom. Så vi ska renovera hela det här stället är det tänkt. Men det kommer nog ta ett tag innan det blir av. Men det är tanken i alla fall. Jag skulle ju ha varit inne för en kvart sen. Vad tror du Pontus gör? Bröst. Eller triceps kanske. Bröst, triceps. Reppar ut i K. Till. Enkelt. Vad ska du köra på, Niklas? Sugen på 100. Ja, kör på 95. Kör, du gör en femma. Ja. Det kommer gå förvånansvärt lätt. Thank you.
Skriva lite grann först. Och måla en panna där. Alltså det är inte rätt som man sitter där och väntar. Och då försöker man ju fan ta sig in. Gymkort. Nu är det fixat. Står ditt namn på det eller någonting? Ja, Karl Andersson, gymbad bastu. Jag borde stå Niklas och Karl Andersson. Man måste bara skaka tillräckligt mycket. Jag vet, men om man missar en sån och man får en sån i sig, då spyr man typ. Thank you.
Nu börjar det bli mörkt och kallt. Så jag tog på mig en tjock tröja. Myggor också. Det bästa som finns innan marklyft imorgon. Naturgodis. Det var ju till och med lätt, Niklas. Bra.